Faktiskt i ligan. Högt siktade killen. Det är bra. Tack så mycket. Där han tog hem en hedrande bronsmedalj. Tack så mycket. Sen har vi Carl Thomas, stjärna. Från Stockholm från början, men han har tyvärr lämnat oss för Västerås. Han var 20 år, men mer seriös här på senare tiden. Han debuterade förra helgen i mäns fysik på decembercupen. Han är på väg att starta sitt egna företag inom personlig träning också, för er som är intresserade. Johan Bodin! Nu får vi dra igång publiken. Bedömt om och tagit fram dem från bilder och presentationer i text
så ska ni få se dem mer live. Och då kan man faktiskt ha en annan inställning till varje person. Så nu blir det mer för viktigt. Då går det för pojkarna. Ja, då vill vi upp alla pojkarna igen på en live. Det är väldigt bra kompisar, vill jag säga.
Ja, du håller på, du ska satsa på MPT-biten och starta eget. Hur långt har kommit det? Det är nästan klart, men jag har kört PT sedan 2006 och sen har varit i olika perioder. Men nu ska jag satsa helt. Är det bara personlig träning du har jobbat med, eller är det något annat du gör också? Jag gör det mesta. Alla äter. Ja, men det är bra. Lycka till! Johan, nu har ni blandat ihop. Johan, vi tar Johan först. Ja. Från Norrköping. Om du skulle vinna den här tävlingen, vad ser du för möjligheter i det då? Mitt mål är att hjälpa andra. De har en förebild. Det är det som är målet. Sen att kunna försörja på det också. Det är så kul. Har du någon plan? Har du någonting? Ser du framför dig hur nästa år kan se ut om du skulle få det här kontraktet med Vindgrossisten? Nej, jag har inte tänkt på det så jättemycket. Jag tror det är den som kommer vidare till kontraktet. Men det ska vara så liksom. Du är bara jättelycklig att stå här. Och det förstår jag med de här grabbarna. Lycka till! Då har vi Tobias här nu. Du ska tävla imorgon. Vad roligt! Jag ska köra klassisk bodybuilding 180 imorgon. Min första tävling någonsin, bodybuilding. Så jag är lite tom och snurrig just nu. Jag har inte börjat fylla helt än. Så... Det är därför ni hade byggt platsen. Vad sa du? Det är därför ni hade byggt platsen. Ja, precis. Hjärnan är inte riktigt undrar hur man är. Börjar fylla snart, några timmar. Då är du pigg och fräsch imorgon. Vi önskar dig stort lycka till både idag och imorgon. Pontus. Vad varför tror du att du står här? Just du, här på den här scenen bland topp 7 av alla de här sökande. Ja, det är att man har fysik. Första tävling. Jag har säkert inverkat på det. Tror du bara det, eller har du något annat i kortärmen? Bra kropp. Bra. Vi har tummarna för dig då. Hur tror du att du står här bland grabbarna? Hur tror du själv att du står här bland grabbarna? Du är ju van att vinna lite nu, känner du. Alla ser riktigt bra ut, så vi får se vad domarna tycker. Sebastian, du ville vara med lite grann i den här tävlingen för att inspirera andra. Vad är en sak som du hade skrivit om det här, eller berättat? På vilket sätt tror du om du vinner det här, eller är det rent av att stå här nu? På vilket sätt kan du inspirera andra och ta nytta av det här lite grann? Alltså, jag är 21 år gammal. Om jag skulle visa alla hur jag kan bli modell för Vindgrossisten, tror jag det skulle visa vad det går om man vill. Du har med andra ord en liten plan för hur du ska kunna nå ut till de här ungdomarna nästa år. Ja. Bra. Ja, jag tror att domarna är ganska ense där nere. Och vi ska ha en liten prisutdelning om alla de här fina priserna. Självklart är det inte första platsen bara som får fina priser, utan alla kommer få jättefina priser från våra sponsorer. Men vi har en grym prisutdelare, Natalia Mello. Förra årets vinnare på Olympia i Bikini Fitness. Hi Natalia. I told them that you were the winner last year and the Bikini Fitness at the Olympia. And this is my first time in Sweden. It's been an absolute pleasure. Everybody has been very nice. My Swedish is not as sharp as I would like, but I have learned one word so far, which is tack. I think that's what I need. Tack. That's it. Tack. Det är bra att kunna svenska ordet tack när man är i Sverige. That's good. We like that. All right. And you're gonna give the guys the prizes today. I'm gonna tell you who's the winner, but I'm starting from the bottom. I start with the guy who was number 7. And you know what you're gonna give them? All right. Och då gör vi så här. När jag ropar upp ert namn så tar ni ett steg fram bara. Så kommer Natalia. Natalia, you're gonna give the prize to the guy who stepped forward. All right. You don't have to think anything. All right, number 7 is Carl Thomas Celentana.
Tobias Nilsson. Okej, vi har tre pojkar kvar. Killar, grabbar, vad vi nu kallar er. Ta ett steg framåt, ni tre. Här har vi de tre, topp tre.